Den 8 oktober 2008. Jag har varit nere. Men på kommer bli mörkt. Jag har varit nere om tvättstugan. Det var ledigt. Jag måste sätta idag. Jag har inte bokat denna veckan. För att få tisdagen. Nästa vecka. Så liksom. Ja. Det är det som händer. Jag tvättar. Jag har inte duschat det nu. Jag gör det efter duschen. För jag ska lufttorka här hemma. Nu ska jag smälla upp den igen. Men jag tänker lite så att. På lördag ska jag ta ner grejerna. Det som är torrt. Och det kommer ta nu längre tid. Att få det torrt. Men jag tror att jag kommer sätta på fläkten. För att torka det snabbare. Jag vet om att det inte är bra. Jag vet om att det blir dyrare för mig istället för att använda torkrummet. Men jag har inte möjligheten att... Jag har möjligheten att använda torkrummet. Men det är någon som ska tvätta klockan 1. Fast den slutar klockan 4 så måste jag vara färdig 1. Annars blir jag helt nervös. Jag vill inte att det ska snurra en maskin där när den personen kommer ner. Jag bara, jaha, har du suttit tidigare? Det blir lite lättare fokus. Det blir nu bara lite yoghurt. Och lite så. Där är mat över från igår. Ja. Kaffe. Kaffe. Så, på minuter över 10. Jag ska äta igen. Fläkten är igång. Jag har hängt upp lite tvätt. Jag väntar på den sista maskinen där nere nu, 60. Innan jag ska hänga upp alltihopa. Ah, shit. Igen. Glömde ställa undan frukosten i morse. Så, det blir 2 mackor. Kaffe är kokat. Jag har glömt att dricka det. Men man nu kan göra det som kaffedrickare. 2 mackor sa jag. Något mer. Eller så äter jag lite vad jag känner för faktiskt. Med honung. Det hade varit riktigt nice. Jag måste köpa ost denna helgen. Alltså jag måste köpa ost. Vad har vi mitt smör? Den har vi nu. Har lagt den bland. Nej. Där är den. Nu är det sen frukost nummer 2. För att jag har bara lite yoghurt innan. Så, par minuter över 12. Jag vet inte exakt. I don't care. Men jag är färdigtvättad. Allting hänger och torkar. Det som lät innan i sovrummet är fläkten. Det är 2 funktioner på värmen. Så den är på det lägsta nu. Och den har roterat sen jag har startat den typ. Och sen har jag stängt av den när jag varit nere i källaren. Jag vill inte ha den igång när jag inte är där inne eller är hemma. Fast det är bara nere om källaren så det känns inte bekvämt. Det har inte hänt någonting. Så. Med. Alltså så det har liksom inte brunnit eller någonting sånt. Men det är ändå det här. Jag vill inte lämna. Åh, oh, förlåt. Det är restar. Från igår. Jag vill inte slänga. Jag känner liksom att jag har någonting till. Och jag ska kolla i min bok också. Vad jag ska ha att äta. Jag ska kolla det. I'm coming back. Jag hittade kasslag i frysen. Jag visste faktiskt inte det. Så var en portion. Så den tog ut i kylen. Den behöver egentligen inte tina upp. För det den behövs liksom inte lagas till. Det är så bra som det skitbar med kasslag. Jag köpte kasslag nu på 10% för nu den 27 förra månaden. Jag har inte mått så bra så jag har inte kunnat. Jag har inte fått. Förmå mig att stycka upp den, dela den så som jag vill ha den. Så att den gick ut. Där grejsen utgångsdatum. Gud, jag kan inte prata idag. Gud vad irriterande. Så att den luktar härsket. Tyvärr fick jag kasta så mycket mat. Jag skäms så oerhört mycket. Det händer inte ofta. Men det händer ju. Men jag är inte stolt över det.
Jag är väldigt noga med att inte kasta mat. Men man kan inte gå för att man mår dåligt. Man kan inte göra det. Alltså ni ser ju själv. Så liksom. Men nu ska jag i alla fall äta. Jag har en skål här från. Där vid 7 eller 28 eller någonting sånt. Jag har en yoghurt. Jag tänker liksom, om jag nu fjolar fler flugor. Men nu i alla fall, nu är matrester från igår. Så jag försöker ju. Inga kommentarer om att jag kastar för mycket kött. För det gör jag inte. Det är engångsparentese. Det kommer hända igen. Fine. Men det händer som sagt inte ofta. Inga kommentarer. Om den situationen. För jag skäms oerhört mycket över det redan. Så finito. Men det blir gäster från igår. Jag vet inte hur många gånger jag har sagt det där. Korv stroganoff med ketchup den här gången. Jag måste köpa mer ketchup också. Nästa 10% då. Men det är det jag ska få i mig helt enkelt. Sen får det väl bli mellanmål. Vi är 3:30. Så får vi se vad som... Alltså det händer nog inte mycket mer idag. Jag har tvättat, det är upphängt. Det gör mig lite bättre idag. Än vad jag gjorde igår. Och nu förhoppningsvis blir träning imorgon. Jag har ju tvättat upp mina de här tunnare tjocktröjorna. Jag är lite skeptisk till att de hinner bli torra till imorgon. Om inte det blir torrt till imorgon så är det... Jag har inget annat. Alltså jag har ingenting annat. Jag vill inte bara träna i linna. Jag vill inte det. Så liksom. Jag avslutar. Inga kommentarer om kött i kommentarsfältet. Snälla, snälla, snälla. Och jag vet inte om jag sa det igår. Men då säger jag det idag. Vi har blivit fler på kanalen. Jag vet. Sist jag kollade så var vi. 107. Nu är vi 109. Så det är sakta men säkert. Vi kanske har ändrat igen. Antingen har vi gått ner eller så har vi gått upp. Sen sist jag såg det. Jag vet inte. Men om det är så att du är ny på kanalen. Välkommen. Välkommen, välkommen. Att du vill titta på mig. Att du vill verkligen titta på mig. Så. Men i alla fall. Jag avslutar. Händer inte mer idag. Jag ska bara vila idag också. Nu har jag tvättat. That's it. Så. Vi ses. Vi ses igen.